Mitt namn är Olle Heimer och jag är fynd- och prövtagningsansvarig på Kongens Nytorg. Det här är en del av det fynd som vi har träffat på här just vid grävningarna. Och det som vi har mest av, det är djurben, djurknavlor av forskelliga djur. Mestadels är det ko och gris. Sen har vi en annan stor fyndgrupp är ju keramik. Och där har vi mycket keramik från 1600-1700-tal. Och det är väl den största fyndgruppen hittills här på Kongens Nytorg. Hushållskeramik. Men även lite stengods, stentöj. Importerat från Tyskland. Just den här är tillverkad i Westerwald. Som man kan se på just på keramiktypen och på den blå glasyren. Men vi har även lite äldre keramik som vi har träffat på helt nyligen. Och det är högmedelålder och det som kallas för yngre grauware eller yngre svartgods. Och det kan vi datera till ungefär 1250 upp till 1300-1400-tal. Vi har några skår som vi inte är riktigt säkra på ännu. Men som den till exempel, som vi jobbar lite med för att få reda på var den kommer ifrån. Vi har tankar på någonstans Tyskland. Någon slags hushållskeramik eller en kanna. Sen är det en del metallfynd. Då är det nålar, det går att se, i brons. Det är troligtvis för en hårbeklädnad. Den här det är svårt att säga, men det är nog kanske 1600-1700-tal. Kakelugns flis. Och den här kan vi väl datera också 1600-tal. Det är med jämförelse med det som jag hittat tidigare i Köpenhamn, men också på färgen på glasyren. Det är väldigt typiskt just för sent 1500-tal och 1600-tal. Jag registrerar dem i en databas. Och sen går det vidare till museet där det tvättas och registreras ytterligare. Jag kategoriserar just i keramik, ben och forskjelliga byggmaterial, metall och även en del flinta har vi. Det är ju den gamla kustlinjen som ligger här precis i Kongens Nytorg. Så att, det är enkla avslag från tillverkning av yxor eller andra redskap. Troligtvis yngre stenålder. Det är väl ungefär 4000 år sedan. Man kan se att den har blivit slagen här uppifrån. Och då skapas det som kallas för slagbula här. Så den har blivit slagen där och så slagits loss från ett större stycke. Så då ser den ut på detta sätt. Om den är modern då kan slaget ha kommit från en sida, men så är det mer som ett krossmärke. Om det har blivit förstört av ett redskap eller av en grävmaskin eller liknande. Eller om det har skett av naturen också, det kan det ju göra, så ser slagytan annorlunda ut.